Shit vad rött det här är. Nu är det 27 juni, klockan är 19.41. Nu så ska vi laga mat. Och Jonna är här. Mamma fyller år idag. Så att nu så har vi varit till stan och köpt mat. Så nu så ska vi la... Nu ska jag berätta vad vi ska la. Ja, så till förrätt så ska vi ha sån här jätteräkor som vi ska grilla med vitlök och chili. Och så ska vi ha vitlöksbröd. Och så ska vi ha rom, smetana och malaxlimpa. Och så har vi köpt sån här till mozzarella, men mozzarellan vi hade hemma var skitkonstig. Och vi orkar inte gå till stan igen. Så ja, men det blir bra. Och så har vi ost och kex. Alltså det är jättemycket förrätt nu. Men det är bra. Och sen till varmrätt ska vi ha sån här typ skaldjurspasta. Det ska vara pasta. Och så har vi vanliga räkor. Som vi ska typ steka med vitlök. Alltså vi kör lite YOLO här nu. Jag steker dem i vitlök och sen lagar vi pasta. Och sen har vi någon sån här sås från fiskdisken. Som är typ skaldjurssås. Och så har vi octopus, blackfisk. Så det är så väldigt cool. Ja, och parmesanost. Och han kollar fotis nu här. Här har vi liksom the octopus. Väldigt coolt. Och sen till efterrätt har vi en sån här chokladtårta. Den här. Oj, oj, oj. Den här är mega god. Och sen har vi sån här Doris-kex och sån här. Så det blir riktigt bra. Och så här har vi lite presents till mamma sen. Och så har Jonas köpt blommor till mamma. Oj, oj. Så nu blir hon nog glad. Okej, så där. Nu har Jonas, eller pappa, har dragit med. Så att nu så fixar jag här. Men det är jättelite typ till gör. Men vad heter det? Jag tänker att jag ska lägga upp på den här. Den här är jättefin. Den har inte använts ännu. Så att jag tänker att vi ska la nu då ost och typ såna grejer här. Alltså det är ändå typ 2 timmar tills mamma kommer. Men så jag tänker typ laga osten och vitlöksbröd. Och sen just det måste jag ju ha malaxlimpon och smetana och... Men alltså, det här tar som 5 sekunder. Så att jag menar, om man lägger det hennan ju sen i kylskåpet så börjar allt lukta av det i kylskåpet. Och det är inte så bra. Så här om jag måste vänta en timme för att vi gör någonting. Det blir väl så då. Jag typ kör lite chili. Så jag återkommer sen då. Klockan är kanske 9 eller något sånt. För nu är klockan 8. Okej. Här har vi en blandning på chili, citron, skal och vitlök. Nu ska det i lite olivolja här. Kanske sådär. Okej. Och så ska det i peppar och salt. Det här ska på rekarna. Okej, ska ta det. I've been wanting something from you. You've been giving nothing. I've been wanting something. Så här ser det ut nu. Wow. Oh, men det här ser ju helt amazing ut. Oj. Yeah. För tillfället ser det ut så här. I'm very happy about the results. Eller nöjd. Och sen så ska rekorna vara här på kanten. Så där över. Så very nice. Och sen här. Håller. Gå åt helvete. Look at this. Jo, men vi tar det bra på fatet. Och sen tar vi en... För alla kommer ändå inte ens rymma, så okay. Det är lika bra. Jag ska ta och laga osten också.
Okej, vi lämnar det så där. Vi låtsas att det är varmt. Ska vi ha? Jag skulle ha den. Eller här skulle man ha kunnat gjort tomat. Vi tar sådana små tomater. Jo. Nu kör vi på mitten. Och så lägger vi basilika. Det är sådär. Ja. Ja. Och sen där. Sådär. Jag menar, så det här ser ut som någonting i en reklam. Nej men alltså, oj oj oj. Ja. Oj. Voilà. Oho. Ja. Kanske sådär. Now they are ready to go. Okej, sådär. Nu är maten klar. Men det här ser så lyxigt ut. Vilken är om med att fira? Okej, ska mamma komma nu då? Sen nu lägger vi upp det. Sådär ja, nu är spagettin klar. This looks very nice. Oj. Oj. Vad är det för något? Prova det. Ett kan. Oh. Looking kinda fresh.